Tja, tvivlar på er och idag är jag hos min faste och hon bjuder mig på lunch. Jag ska träffa henne och plus mina kusiner. Så idag så tänkte jag prata om imorgon. Jag ska ha innebandymatch på Häckobergahallen. Och ni har något till fattas, alltså det är jag att tvätta mina matchkläder. Alltså, jag måste boka en tvätttid senare innan jag kom hem. Fan också. Så, oh my god, alltså det, jag vet inte, är någonting upptagen eller om det är fullbokat, alltså det, jag vet inte, jag ska kolla upp senare. Men jag måste ta upp i andetag. Så det är det jag kommer göra. Så jag måste tvätta direkt, alltså nej, inte direkt, alltså mer jag senare innan jag kom hem. Så jag måste boka en tid, boka tvätttid och sen tvätta direkt och ja. Så jag hoppas det inte blev alltså för sent, alltså det. Och när bussen kommer, jag måste chilla. Jag måste gå. Hej då.